Jag har ju invitat dig. Jag har ju invitat dig. Skicka igen. Där kom truckers. Yes. Ja, då ska vi se. Friend. Kildra, bjud in. Så. Klicka här för att gå med. Ja. Där kom Kildra. Ja, hur fan startar man då? Det är, ja. Press X to advance timer. Mm. Jag ska vara en rosa enhörning. Ja, och jag är en gul kyckling. Vad rörigt där. Jag vet inte, vad ska man göra? Vad ska man titta efter? Gör ingenting. Du bara hänger med. Ja. Ja. Jag vet inte, hur startar jag? Pick a level to advance timer. Jag är ju inte alls en gul kyckling. Aj, fan, det snubblade det första jag gjorde. Aj, fan! Ja, men vad fan! Hej! Hur fan kom jag upp? Jag kom inte upp. Nej, nu är du borta. Du får vänta. Nu är jag okej. Jag fattar inte hur det funkar. Har du inte en tutorial? Nej, jag har inte kört en tutorial. Vad fan är jag då? Där, jag tittar på fel gubbe! Skit! Fan! Jävlar, så fick du värsta boosten där, vad helvete! Ja, men vad fan då? Ah, skit! Hej! Kom igen! Nej, så missar jag hoppet! Fan! Fan! Yes, jag tog dig! Jag tog dig! Oh, jävlar, du redan börjat! Jävlar, jag sumpar det här! Nu vinner killarna! Kom igen, du hade ju! Nej! Fan! Vad hände där då? Ja, vi var för slöa. Lubba bara, lubba. Aj. Nu jävlar. Jag är på hugga här. Jag har inte fattat att den här lasson fungerar. Bryss. Ja, jo, men det händer ju. Han skjuter bara väldigt snöre, men han greppar ju inte i någonting. Det måste ju vara under något tak, liksom. Ja, du måste ha taggar i taket för att det ska funka. Nej! Ah, kom igen då, kom igen då. Nej, jag fattar den här dagen, om jag ska vara helt ärlig. Helvete. Fan. Nej, jag snubblade en bom. Hookshotten där. Fan också. Nej! Nej, jag snubblade på din låda du la ut, ditt jävla as. Åh, kom igen då, kom igen då, kom igen. Man ska springa ifrån varandra. Ja. Jo, det fattar jag ju. Det är löpartävling. Ja. Nej, så snubblar jag. Men jag fattar, ska man plocka lådorna eller undvika dem? Undvika dem. Ja. Men du har vissa power-ups. De där blåa grejerna är bra alltså. Ja. Ja, stoppa. Nej! Nu är jag ute! Yes. Ah, skit! Ja, så jag går alltid in i dem där. Ja, samma där. Jävlar, jävlar. Ja.
Kom igen då. Nej, men vad fan, dra inte ifrån nu då. För helvete. Jag så fast med såklart. Ej! Amen. Helt sanslös. Åh, oh, dålig! Nej! Vilken fart det där. Jo, du! Vad är lådan här då? Där! Skit! Och du bilden så jävla liten, jag har sett ett piss vad jag är. Nej, lägg av! Du springer ifrån mig ju! Nej! Nej! Och så hoppar jag över den där. Nej, fan också! Varför blir bilden så jävla liten? Ja, det är det som är, det är det som är vitsen. Det krymper vart jag ser. Du är för långsam, Adi. Ja, jag fattar inte hur man gör. Nej, jag fattar ingenting av det jag ska göra. Nej! Det är därför jag aldrig har spelat sidescroll hela mitt liv. Åh, så svingar jag mig upp i taket. Fan, så tvärdigt ju. Nej, jag tror jag tar en risk istället för det här. Ja, jag ska göra det också snart, tror jag. När är det färdigt? Ja, snart. Jag tror det är så här, bäst av tre eller någonting. Eller först av tre. Men vad fan då? Nej, fan så skämlig! Nej! Nej, så missar jag det där, fan! Nej, kom igen då! Men då. Åh. Alltså den där jäveln. Alltid. Nej. Kan man inte fånga varandra med lasso? Nej, fan. Skit. Är jag klarar mig. Jag är med fortfarande. Ja, men vad fan tror du skulle? Ja, nej, nu är jag borta. Nej. Där. Yes. Killra jäveln tog det. Ja. Ja, men det här var väl kul, pojkar. Hadje. Hej, gillar ju du. Ja, kanske om jag fattar du, jag får köra tutorial så jag fattar hur det funkar. Ja, det är bra. Ja, vi skickar väl dig på tutorial då, så pausar vi andra här en stund. Ja, gör ni det.